Det bästa med det estetiska programmet är att man får uttrycka sig kreativt och blanda det med sina vanliga studier. Så man får utlopp för sin kreativitet hela dagarna. Det är att man får väldigt bra gemenskap i klassen. Man gör väldigt mycket ihop och man får arbeta kreativt och utvecklas väldigt mycket som person. Hej, jag heter Tuva och går estetiska programmet dans på Katedralskolan i Skara. Hej, jag heter Alva och jag går estetiska programmet teater. En annan bra sak med programmet är att vi gör mycket produktioner tillsammans. Och detta stärker också vår gemenskap och det är något som man ser fram emot. Produktionerna är allt ifrån slutproduktion där vi jobbar tillsammans, både dans och teater, till mindre produktioner. Vi har gjort spökvandringar och dansproduktioner och sånt. Men vi har ju även fått chansen att ha produktioner för exempelvis dagis och tjäna in lite pengar och lite sånt. Det bästa med Katedralskolan tycker jag är den gemenskapen som blir då vi har mycket föreningar och sånt på skolan. Det bästa med Katedralskolan är ju då, som Tuva sa, gemenskapen. Alla föreningar, den nära kontakten till lärare. I det estetiska programmet så blandar man dans och antingen dans eller teater tillsammans med sina vanliga studier. Och programmet är ju högskoleförberedande så att det ger mycket möjligheter till framtiden. På teaterprogrammet så lär vi oss att uttrycka oss på olika sätt framför olika åldrar. Vi lär oss improvisation, vi lär oss följa manus, hur man kan tolka olika manus. På estetiska programmet dans så fokuserar vi på olika dansstilar såsom step, ballett, street och jazz. Men vi får också prova på massa olika stilar såsom salsa eller lite orientalisk dans. Men vi jobbar också mycket med improvisation och fria sätt att uttrycka sig. Efter gymnasiet så har jag tänkt att plugga vidare som lärare på högstadie- eller gymnasienivå. Efter gymnasiet vet jag inte riktigt vad jag vill göra. Men just nu lutar det nog åt att jag vill fortsätta utbilda mig inom dansen. Så söka vidare till någon högskola där. Eftersom att estetiska programmet är högskoleförberedande så måste du såklart inte plugga vidare inom teater eller dans, utan du kan göra lite vad du vill. Det finns såklart goda möjligheter att fortsätta inom teater och dans. Det är väldigt enkelt att lägga till kurser om du vill utveckla så du kan få ännu mer möjligheter. Men den grund som vi får på estetiska programmet är väldigt bred, så vi kan lätt söka in till andra linjer om vi skulle ändra oss eller vilja göra något helt annat.